Lyfta och låsa klubban. Lyftning av klubban. Låg tyngdpunkt och bredbent skridskoåkning ger bra balans. Håll pucken, motståndare och medspelare under uppsikt. Håll klubban med två händer i ett brett grepp och klubbladet i isen. Förflytta tyngdpunkten mot främre benet. Lyft snabbt och med stor kraft på motståndarens skaft. Låsning av klubban. Låg tyngdpunkt och bredbent skridskoåkning ger bra balans. Håll pucken, motståndare och medspelare under uppsikt. Håll klubban med två händer i ett brett grepp och klubbladet i isen. Förflytta tyngdpunkten mot främre benet. Lås med maximal kraft på nedre delen av motståndarens skaft.